Oj, that's really nice. That's good. What's your name? Mikko Pasi. Ja, Boine, vad är det? Vad bjuder gourmetmästaren på idag? Idag blir det bara mackor med tonfisk. Bara mackor? Jag tycker de är jäkligt goda. Vi provade ju dem för några år sedan. De är perfekt. Tonfisk och... Majonnäs. Ja. Sriracha-sås. Ja. Purjolök. Purjolök. Ost. Ost. Riktigt gott. Ja. It. Hot tuna sandwich. Våffeljärnet, det har varit med i många år nu. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, nej, vi har det inte så jäkligt, men guldet är tyvärr inte det vi har väntat oss. Inte på våran sida. Nej, vi är ju ganska bortskämda egentligen när man tycker så, men nej, det är för smått och det är alldeles för få. Så imorgon så tror vi att vi tar en liten tur. Vi får se var vi hamnar. Vad är det vi ska äta idag, Boine? Ja, det är nog renburgare idag. Det är en renburgare. Ja. Ja, är det med chili eller? Med chili. Chili dressing. Du tog till med en dubbel. Ja, jag drog till med en dubbel och du tog en enkel, så det finns att välja mellan. Ja, sen så ska vi nog åka ner till Tankavara, va? Och Titta lite. Se hur det ser ut där. Ja. Ja. Om det eventuellt går att komma in på någon vaskning där och göra en test. Ja. Testa det. Ja. Nej, så att det här ska bli jäkligt gott. Och nu är vi ju inne på Kutturavägen. 16 kilometer var det in hit för att få god renburgare, och de har ju guldgrävargrejer eller prylar och lite mat, och de har lite öl och både alkoholfri och lite basics. Ja, precis. Och lite bra ha-grejer. Det här kaféet är väldigt viktigt för alla guldgrävare i det här området. Det är som en livsnerv. Försvinner den så är det är ingen vidare. Då får man åka långt. Då får man åka långt, ja. Ja, vad blir det? Det är nästan 3 mil, va? Ja. Till Sariselke. Till Sariselke, ja. Ja, nej, nu jäklar, nu ska vi äta. Nu äter vi. Ska vi ha lite kaffe nu då? Var har du koppen någonstans? Ja, jag har ju min egna kopp här. Här kan man köpa en kopp. Och så kan man hänga den här. Och så kan man, när man kommer hit, så har man en egen kopp. Där är den. Där är den. Där har du koppen. Och till det kan man få... Och den så gå ut den blåbärskakan där. Den. Och så har de smörgåsar. Ja, de så fina ut. Och så har de bakelse där. Och där är den blåbär. Där måste jag prova någon gång i framtiden.
Ja. Ska vi ha lite kaffe? Ja, det är gott. Maito. Lite majto. Ja. Ska vi sitta inne? Ja. Kan du köpa kepsar och hattar? Tröjor? Vart är vi nu, Boine? Nu är vi i Tankavara. Nu är vi i Tankavara. Och så, titta på en inmutning. ja, som Deadwood har, va? Team Deadwood. Tror jag. Aurum heter den. Tankavara. Och vi tror att inmutningen ligger över vägen här. Får vi hoppas att vi har rätt i det. Ska kolla läget här idag för att vi funderar på om vi ska ta och förflytta oss. Men det är ingen som är bestämt än. Nej. Vi ska se här hur det ser ut. Kulta museum. Gold museum. Vi går väl ner här och ser om vi kan hitta någon att prata med. Det ligger ju slangar där. Ja. Det är ju nära till vägen i alla fall. Här ligger det lite slangar och står det lite pumpar. Och ränni. Lite ränner och hinkar. Det är någon som kör här. Det är faktiskt en grävmaskin. Det är ju Pelles gamla. Det är ju Pelle Nyléns gamla grävmaskin. Ja, den köpte La Marco. Jag hör en pump. Ja. Det är som det hyrränner här. Vi får försöka hitta någon. Vi letar vidare så vi kan prata med någon här. Vi har varit i Tankavara det sista. Ja, Men det kände vi att vi kanske... det var mer mygg än guld Ja, kan man säga. nu pratar vi ju mygg. Så vi nästan fick springa därifrån. Ja, det var långt. Men vi testade i och för sig inte någonting. Men vi bestämde ändå för att vi fortsätter här på LKLs Rivoli. Och går i topplager I topplagret, ja. och ser vad det ger. Ja, Så nu kör vi kör 12 hink, va? ja. 12 eller 18. Ja, vi kör 12 hink och testar. Ja, det är ju Kolla, sen för kväll nu också. Nu har vi ju inte, det är ju inte samma material här. Vi har ju 2 hinkar med Ja, just det, därifrån. Ja, så det det har blir vi. inte riktigt rättvist. Nej, vi kör 12 hink då. 12 hinkar. Ja, ett test. Sen så kör vi nog färdigt här vad det lider, va? Ja. Vi byter nog inte ställe utan vi skottar på. Vi skottar på. Det vi får, det får vi och Ja. det får vi vara nöjda med. Ja, det är inte bättre. Nej, Det är inte bättre än så här. nej, vi kör på. Kämpa, kämpa. Ja, vi kör ett kvällspass här nu då. Promenad snurrar på. Boinan står nere i hålet och kör på. You're very deep. It's deep. Like 1 meter, something like that. Yes, we take now maybe 1 meter and we cleaning that Yeah. takes all that. Yeah. Fin transportbana, funkar bra.
It's work really nice, the conveyor. Very nice. Very nice. And what's your name? Mikko Pasi. Mikko cleaning tractor. Yeah, I understand. Yeah, that's good. Cleaning afterwards. Yeah. That's teamwork. Yeah, the two personal is good, but maybe Neles 4 is better. Yeah, but now you are two. Yeah. We have to 4 last week, but now is 2. Okej. Så vi fick tillåtelse att titta ner i grannarnas ränna här. Och där har du lite guld där. Och där. Och där är litet också. Men det mesta fångar de här uppe. I den mattan längst toppmattan. 1 week. Där är lite guld också där. Men där. You have to many times. Och sen har de här räfflorna, de är bra. That's good. Carpet. This. It's a nice conveyor. Oh, oj. That's really nice. That's good. That's very good. It's small, but it's a lot of. It's a very little here. Yeah. I have a conveyor to the trommel also, but not here. At Where? home. At home. Why is it not here? Nah, because I didn't have the place in my car. Yeah. Okay, very nice. Good job. Yes. Yeah. Ja, det är kvällsvassning här på Rivoli. Men det såg ganska bra ut de 12 första hinkarna. Ja, Det är ju smått, men det var ju 21 korn. ja. Det är väl nästan det bästa vi haft, va? Ja. Men de är ju små. Ja, Men det är så det är här på Rivoli. Det är smått guld och de flesta säger ju det som vi pratar med här, så att det är väl inte ovanligt. Så det är det vi får vara nöjda med. Ny dag, nya möjligheter. Så igår så körde vi ju en kvällsrunda här då med 24 halvfulla hinkar, och det gav ju guld, men smått. Och vi fångar alltså allting längst upp. Jag har ju en Miners Moss som ser ut så här. Och så har jag Vortex-mattan. Den här svarta då. Under här. Upp där. Visar jag bara för så att ni ska se. Och så kommer den längst upp här. Och vi fångar alltså allt guld här uppe i den här Miners Mossen och lite grann i Vortex-mattan. Och då pratar vi små korn, mikro. Och vi har testat tailingens. Finns ingenting där i. Och i de nedre 3 fällorna, det här, så hittar vi ingenting heller. Och testpannorna, det är de som berättar egentligen hur guldrikt det är. Man måste ju testa, det är det viktiga. Och har du då inte mycket guld i pannorna, då får du ju heller inte mycket guld i rännan. Vi körde här igår i det här området här, och egentligen 40 centimeter ner här. Och det är klart att guldet finns ju, men det är som sagt var smått. Men det är strålande sol. Vi hade 31 grader för ett par dagar sedan. Och det har varit
Åska och lite skurar som har kommit ibland. Sån här riktig kvav åskvärme. Så det finns liksom inget syre. Men det är bara att kämpa på. Och trommen fungerar. Hittills inga problem. Och det känns riktigt bra. Kämpar sig på. Det var lite vatten där, men du pumpar bort det, ser jag där. Jajamän. Jo, det är nu håla där. Ja. Djupare där. Ja. Och nu ligger du på ungefär en 50 centimeter, va? Eller cirka? 60 kanske. 60. Ja. Det ska bli intressant att se vad det blir. Men nu ska jag visa er hur långt bort pumpen är. Ni förstår själva, höga skaft på stövlarna, för det är ju som ett träsk. Och ja, jag tror i alla fall att man ska ha med sig cirka 100 meter slang. Nu står vi ju faktiskt precis i kanten på träsket här. Så att vill man högre upp så är det bra att ha mycket slang. Det är en rekommendation. Ja, hur ser det ut? Jag har inte kommit så långt. Du kommer så långt än. Ja, vi är uppe och bryter berggrund. Ja. Och det gav ju, vad sa vi, på 6 halvfulla förut? 30. Ha? Var det inte på 37? Det var 42. 42 kor. Ja, Men det är ju smått. det är smått, ja. Vi vet inte ens om det går att väga när vi är klara. Nej, jag tror inte det. Men det var faktiskt det bästa vi har haft. Det är 6 hinkar, ja. Ja. 42 korn. Tänk om det kunde varit lite kropp på dem. Ja. Ja, vi får se vad de här 6 hinkarna ger då. Ja, det blir ju inte så mycket grus. Nej, det är ju mer berggrund i hinkarna som vi vill tvätta av egentligen. Leran. Den leran som finns. Ja. Ja, vi återkommer. Så ska vi se. Det här är alltså då översta mattan utan fälla. Bara miners moss. Och rännan fungerar ju i alla fall. Den fångar ju det småa. Det här är ju väldigt smått. Men då har vi då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 i typ. Ja. Ja, det kanske är till och med lite mer, men de är väldigt små. Ja. Men det var översta mattan. Sen har vi oftast i vortexen också. Den har vi. Ja. Ska ha en 10-15 korn också. Ska hämta sugflask. Nej, den har du där. Ja. Nej, men då tar vi nog vortexen nu då, så får vi se vad vi har där. Det kunde vara roligt om vi låg på samma antal ungefär. Ja, då, även om det är smått. Ja, då är det i alla fall jämnt. Ja. Då hade vi en rättelse där då. Då hade vi 27 korn i översta mattan. Och nu kör Boine vortexen under då. Vi tar allt det fina uppe i toppen på rännan. Det känns jäkligt bra alltså. Ja, När vi fångar så fint.
Minus Moss är jädrigt bra. Det är klart att det blir en del att vaska, men... Ja, vi spolar ju inte ut något guld. Nej. Ja, det här är Vortexen då. Oj. Det är ju... Tänk om det kunde varit lite kropp på dem där alltså. Ja, det är ju... Vad kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ja, 23, 25 korn eller något sånt där. Ja. Men det är ju som sagt, det är ju väldigt smått. Men det har vi nog rekord nu då. Det var bäst hittills. Ja. Då har vi ju inte gjort rent Nu är vi uppe näst högsta mattan. Vi måste vara uppe i 50 korn på den här. 27 hade du i första. 27. Ja, och nu hade du... 30 korn så små. Ja, det var ju 25 eller någonting. Ja, vi är nästan uppe i 50 korn i alla fall. Det är faktiskt det bästa vi har haft. Ja. Det känns ju lite bättre faktiskt, för vi tänkte att det vi har fått hittills, det är inte bra alltså. Och kornen är nästan lika små nere i groparna här som uppe i berget. Så det är ingen större skillnad egentligen. Det är ju smått. Det verkar vara samma storlek. Ja, och det säger ju alla som vi har pratat med här. Det är bara smått. Vi tittar ju på grannarnas guld. Ja. Det var ju samma storlek. Jajamän. Fina guld. Ja. Och det är så på hela inmutningen. De har hittat några större flagor längst bort emot privatinmutningen. Det här blir nog våra 6 sista hinkar med material för den här trippen, den här gången i Finland på LKRs inmutning i Rivoli. Och jag ska bara visa var vi har varit. Ifall ni vill komma hit så har det här gett absolut bäst. Där berggrunden kommer upp. Väldigt tidigt. Så vi har alltså skrapat lite berggrund det sista här. De sista 6 hinkarna för den här gången, de har vi här. Så hoppas vi på så många korn det går att få. Nu kör vi sista racet med den blå trommen. Sista körningen blev ju att vi körde enbart 2 stycken fällor med sträckmetall, och så körde vi som vanligt då Minus Mossen utan fälla längst upp. Så det här är sista körningen. Så nu gäller det att vaska ur det, och sen får vi plocka ihop alla våra grejer. Så bär det nog hem till Svedala imorgon bitti. Sista clean-upen. Hoppas att det är bra med guld. Stort guld! Sista kvällen inne i Boines tält. Och vad har vi att visa? Ja, du skulle föreställa guld i alla fall. Ja. Eller något. Du hade ett korn till här. Hade du ett korn där? Ja. Ja. Ja, det är ju inte världsrekord. Det där. Det är ja. Det är ju inte världsrekord. Där har ni mitt finger. Där har vi största kornet. Och sen har vi en halvmåne här. Ja, det är det vi har krafsat fram. Skrapat ihop. Ja. Och vi har ju tänkt att
resa vidare imorgon hemåt. Och vi firar väl med en öl här, Boine, va? Ja, får vi göra. Och ta och skåla för den här vistelsen. Resultatet. Ja. Och jag tar mig en Vuojemi. Jag kör en Olvi. Och du kör en Olvi. Vi skålar väl på det. Skål på det och tack för ett bra samarbete. Mycket slit. Ja, mycket slit för lite guld. Ja. Men vi kommer tillbaka starka till hösten, tror vi. Då gör vi nog en resa till Harmonia. Om den är godkänd. Det blir bättre. Jag hoppas att Hassan åker med också. Hassan hänger med Då är det tre amigos. De 3 amigos. Ja, då jäklar, då kör vi. Ha det bra, så hörs vi allihopa. Hej!